Karpen är många bottenmetars drömfisk. Det kan vara långt mellan nappen och många karpmetare tillbringar flera dygn i sträck på samma fiskeplats för att lyckas fånga någon av de relativt svårflörtade karparna. Kvälls- och morgonfisket brukar vara bra och här besöker jag Anders och Rickard en tidig morgon i början på oktober vid deras favoritdamm. De har just stigit upp efter att ha sovit några timmar i sina bivis. Bivi, det är karpmetarnas namn på ett tält. Betena ligger i och det har de gjort hela natten. Anders och Rickard använder elektroniska nappalarm så att de vaknar om de skulle sova när de nappar. Spötoppen är som ni ser långt från vattenytan och det fungerar bra vid denna typ av fiske eftersom man kör med en baitrunner och ett relativt tungt sänke. Detta gör att tacklet ligger stadigt och det blir inga falska larm när det blåser. En fördel med att ha spötopparna högt kan också vara att få linan över växter som växer längs kanter. Näckrosor till exempel. Vi börjar med att lyssna på Anders som berättar om utrustningen de använder. Här har vi ett standard karptackel. Kroken är en lite grövre vanlig metkrok. Vanligaste storlekarna på karpkrokar är från storlek 4 ner till 6 eller 8. Den här i detta fallet är en storlek 4. Storleken på kroken beror helt och hållet på hur stort bete man använder. Som ni ser på bilderna här så sticker tafsen ut i en liten stump nedanför kroken. Denna stump kallas för hår, fast det är nog vanligare att man använder den engelska termen hair. På detta hår sätter man sen fast betet. Fördelen med att ha betet på ett hår är att kroken och krokspetsen alltid är fria, vilket är extra viktigt när man fiskar med hårda beten som till exempel boilies. Man kallar detta tackle för hair rig. Tafsen består av tafsmaterial som är ganska mjukt, vilket gör att karpen inte känner materialet så lätt med sina läppar. Själva tacklet är den fäst i ett sänke. Sitter fast i sänket. Alltså inte glidande. Och efter sänket så är det en tub som är längre än själva tafsen, för att förhindra trassel vid utkastet. Det finns jättemånga olika sorters bete på marknaden idag. Många är bra. Det gäller bara att hitta ett bete som man själv gillar att fiska med. Det finns allt från stinkare som luktar riktigt illa till fruktbete som jordgubb, tuttifrutti och så vidare. När Anders pratar om beten här så menar han boilies. Namnet boilies kommer från det engelska ordet boil som betyder koka. Nu för tiden finns det färdiga boilies att köpa, men det går bra att göra dem själva också. Boilies man köper är ganska hårda, vilket gör att småfisken ej kan äta upp dem. Då är man nästan säker på att bara är karp som äter av betet och man slipper att oroa sig för att betet skulle vara borta. Eftersom betena är hårda så går det inte så bra att sätta kroken rakt i dem, för då spricker de nämligen. Därför måste man trä upp dem på ett så kallat hår. På håret finns en liten ögla som ni ser. Med en boilinål gör man ett hål genom boilin. I nålen finns en liten hulling som man fäster öglan på håret i innan man drar håret tillbaks genom hålet. När öglan på håret kommer ut så fäster man ett litet boilistopp i öglan för att inte boilin ska glida av från håret. Boilistopp finns i olika varianter. Mina är V-formade. Men man kan använda grässtrån eller något annat om man inte har några boilistops. När du väl fiskar så brukar man mäska allt ifrån 5-10 bete per spö upp till en 50-60 bete. Normalt sett så mäskar du med samma bete som du fiskar med. Om man nu mäskar med 50 boilies och sedan placerar krokbetet mitt inne bland dessa så känns det som om man skulle vilja få karpen att hitta krokbetet utan att den ska behöva knapra sig igenom alla boilisarna. Tänk om karpen blir mätt efter 30 boilies. Då kan man sitta där och undra varför det aldrig nappar.
Ett sätt att få ditt bete att skilja sig från beten som ligger runt omkring, det är att smaksätta det lite extra. Att dippa det i någon form av exakt, typ som en boilie dip eller food dip. En dipp är ett flytande doft- och smakämne som man sänker ner krokbetet i några sekunder innan man kastar ut. Vad luktar här? När karpen nu kommer till mäskplatsen tycker de förhoppningsvis att en av boilisarna är mer attraktiv än alla de andra, nämligen krokbetet. Ett annat sätt att få krokbetet att stå ut från mängden är att låta det sväva en bit ovanför bottnen. Man använder en så kallad pop-up som krokbete. Genom att klämma fast ett hagel eller som i det här fallet sjunkpasta en bit upp på tafsen får man boilin att sväva precis så högt över bottnen som man önskar. Längden som en lagom har från boilisen ner till fanken är någonstans mellan 2 och 5 centimeter. Lite grann beroende på vad det är för botten när man fiskar. Det finns även exempel när man faktiskt fiskar hela vägen upp från sänket. Låter den stå hela tafslängden upp. Men det är framförallt vid dagfiske när fisken inte är inställd på att äta på samma sätt utan mer kryssar runt. Men standard är att man fiskar några centimeter upp från botten. När karpen nu kommer till mäskplatsen finns det en boilie som drar uppmärksamheten till sig lite extra. Ett annat sätt att få karpen att hitta just ditt bete, det är att man punktmäskar precis vid ditt krokbete. Med punktmäskning menas att man endast mäskar med ett fåtal boilies på en väldigt begränsad yta. Men hur ska man kunna ha både mäsk och krokbete så samlat då? Ett vanligt sätt är att man använder en stringer. Det är en form av snöre eller tejp i detta fallet som är vattenlösligt. På det trär du upp några olika boilies. På detta sättet. Sen fäster du hela härligheten på din krok. På detta sättet här. När detta kommer ut i vattnet, hamnar på botten, så löses PVA:n upp, som detta kallas, detta materialet. Och kvar kommer det ligga ditt krokbete, krok, och några lösa boilies runt omkring. Vilket gör att det luktar lite extra, att det finns lite mer mat kring just ditt krokbete. Den typen av punktmäskning är framförallt väldigt effektiv när det är lite kalla i vattnet. När karpen kanske inte äter så mycket. Om man inte vill övermäska. Då har du några få lösa bete kring ditt krokbete. Ska man klara att fiska naddfiske regelbundet, särskilt när man är över 30 år, då krävs det nästan att man har det ganska bekvämt. Ett enkelt tält, eller bivy som det då heter, hjälper en att hålla sakerna torra, och man kan dessutom stänga ute mygg och annat otyg om man så önskar. Och det gör man ju. Inne i tältet får man plats med en tältsäng. Ett stort plus är om sängen har justerbara ben. Då kan man sätta upp tältet även där marken inte är helt plan. Men vem är det nu som tjattrar så? Det är ju Rickard. Vad sa du? En karp? I natt? Oh boy! Skynda! Springer allt vad jag kan! Åh, det är en kalv! Sajs.
Karpen vägs, mäts och fotograferas. Därefter kan en trött och lycklig Rickard släppa tillbaks karpen i dammen igen. Kanske är det just du som får nöjet att fånga den här karpen en annan gång.